Dynamiskt hopp och squat, kom igen! Bra, och squat! Hopp, press upp, nydelig! Press händerna, spinn och gå. Kom igen, gå, gå, gå. Bra. Ett minut! Spinn och gå, tron, spinn och gå, spinn och gå, spinn och gå. 50 sekunder igen! Bra, och pressa upp igen. Nydelig. Upp. Pressa upp. Rumpa ner. Rumpa ner, Lars. Kom igen. Bra. Upp. Upp. Väldigt fint. Stram mage, Ingebjörg. Stram mage. Kom igen. Kom igen, Lars. Nice. Upp, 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 upp. Jobba! Thank you.